Så det kommer en ny säsong med 164. PV:n kommer tillbaka och en bil till. Och det är inte duetten som står här. Tjena YouTube, varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag ska vi bygga lite chassiuppgraderingar till min Volvo 240 Turbo. Och innan vi sätter igång dagens video så vill jag bara uppmärksamma en hemsida här som ni som gillar Volvo 240-bilar, gå in och kolla på den. Och det är ju ingen reklam utan jag har inte fått betalt för att säga någonting, men den här hemsidan är så jädra bra och det här jag har tagit nästan all inspiration till mitt eget bygge och det blir så himla mycket lättare för er om ni tittar själva. Hemsidan heter 240-grupp-a.se. 240-grupp-a.se. Och här kan man välja jättemycket om hur en bil är byggd här. Så jag är inne på chassi och framvagn här nu till exempel. Och det finns ju aerodynamik, bränslesystem, chassi, chassi bak, däck, drivlina och så vidare och så vidare. Och nu är vi inne här på chassi framvagn. Och det är de här bilderna jag har tittat på. Jag har även varit på Volvo museet och tittat på en grupp av bil lite granna. Och det är ifrån den här hemsidan och alla de här bilderna som finns här inne som jag tar inspiration ifrån, och jag har inte kopierat grejerna rakt av utan jag har gjort min egen touch på precis allting. Och om vi scrollar ner här en bit på framvagn så finns det några stag här, ser ni. De sitter i framvagnsbalken och så går de bak till det här bakre fästet på länkarmen. Och de ser ut så här då, va? Ser de ut. Och de här stagen, gott folk, de gör jättestor skillnad. Och ja, vi kan ju bara ta en liten snabb titt under bilen här. Så nu är ju min pärla upphissad här. Så jag tänkte vi tar en liten snabb genomgång innan vi sätter igång och bygger mer grejer till den här. Så får ni se lite hur långt jag har kommit och hur mycket vi har kvar. Men bilen är ju fullt körbar och den går jävligt bra faktiskt. Alla tittar ju inte på alla videos så jag tänkte vi bara göra en liten recap på vad vi har gjort här. Volvo original framvagnsbalk. Den är uppförstärkt ganska rejält. Jag har svetsat i lite förstärkningar i den. För övrigt så är framvagnsbalken original. Jag har till och med lackerat min styrväxel här i cerallic färg. Helt otroligt snyggt. Vi har BC Racing Coils. Det är fullt justerbara fjäderben. Både fram och bakvagnen också justerbar. Jag har svarvat och tillverkat egna styrleder och förlängningar till styrlederna. För original så sitter ju den här styrleden här uppe. Och ni kan ju tänka er vilken aggressiv vinkel det blir. Det blir ungefär som jag håller ficklampan här nu. En sån vinkel blir det på styrleden och det blir rätt ordentlig bump steer. Och det vill vi ju inte ha. Så det har jag, det är ombyggt. Det är V70 eller S60 R-bromsar på bilen, både fram och bak. Det är förstärkta länkarmar fram här. Här ser vi bromsarna lite mer. Det är ju riktigt rejäla bromsar på den här. Det är stålomspunna slangar. Bromssystemet är ombyggt hela vägen upp till huvudbromscylindern. Så det är inte en Volvo 240 originaldel
på den här. Motorn är ju ordentligt uppskrämd. Den behöver vi inte gå in så himla mycket på här nu, men det sitter en Borg-Warner turbo här uppe och väldigt mycket smått och gott. Vi har dubbla Westgates har vi. Vi sitter en på den här sidan och så sitter det en här uppe. Vi har en 3,5 tums downpipe som går över till 3 tum rostfritt avgassystem hela vägen. Och här uppe ser ni sitter det ju en flexstrumpa. Så det var en envis tittare som gnällde om att det måste ha en flexstrumpa på downpipen. Ja, men det har vi, så det var det första vi byggde, men han gav sig inte. Han sa att det inte var någon, men den sitter där uppe och den har suttit där hela tiden. Det är motorfästen i Andersson Steel Speed. Motorfästen här. Riktigt rejäla grejer. De säljer vi även i våran webbshop. Det är en sexväxlad BMW-växellåda. Det är den största kopplingen vi kan få i här, men jag tror den kommer från en BMW M5 kopplingen. Bakaxeldelar är hela kittet ifrån köpt. Vi har en Andersson Steel Speed växellårsbalk här med. Vi har en hemmasvetsad kardanstång som mirakulöst nog har hållit än så länge. Vi har Sveriges absolut fulaste upphängning till stödlagret som min kompis Tommy har byggt, men jag älskar det, så det får sitta kvar här. Länkarmarna bak är ordentligt uppförstärkta, både undersidan och ovansidan. Det är hemmasnickrade momentstag här bak. Bulten här i mitten, det är järnvägsrälsspik. Det sitter en Torsen-diff inne i bakaxeln här, och bakaxeln är en 1031 bakaxel. Vi har ett riktigt ordentligt panhardstag här, justerbart, och vi har ju R-bromsar bak, och det är ju BC Racing fjädrar justerbart här bak, och även stötdämparna är även de justerbara. Och det är väl nästan så långt vi har kommit. Vi har modifierat om avgassystemet sen ni såg den sist. Och ja, jag tycker faktiskt att det här ser riktigt snyggt ut. Men det är enbart för funktion. Tidigare så gick avgassystemet den här vägen. Och så svängde det av här. Som det är original. Och så ut här. För jag gillar originalstuket, så det vill jag ha. Men i och med att vi satte på ett rör ut här och så har vi ju kapat rent i här, då blir det att det går ju 90% av avgaserna går ju rätt ut här nu. Så nu är det 2 stycken 90 böjar mindre nästan, kan man säga, som avgaserna behöver kämpa sig igenom. Så nu så har det inte varit något problem med att avgassystemet motar, så vi tappar effekt. Vi har ingen krängningshämmare bak, och det är den enkla anledningen att de flesta som körde grupp A på bana, och jag så körde den här bilen på bana, jag vill prova på det, och de flesta körde utan krängningshämmare. Det var några som hade krängningshämmare på, men jag tänkte att vi skulle bygga en egen krängningshämmare tillbaka efter bästa förmåga, och det är också genom den här hemsidan gruppa.se. Ja, vi ska ta inspirationen. Och sen så är det ju, ja, det är otroligt mycket gjort på den här bilen. Hade Volvo någon gång tillverkat en Volvo 240 GTR. Jag kallar den för 240 GTR. Och hade de någon gång gjort en 240R eller en GTR, så tror jag den här bilen är väldigt nära. Den var en GTR-bil kanske skulle kunna tänkas se ut.
och prestera. Vi fick ju lite dåligt med effekt i motorn när vi mappade den. Och jag kan ju säga att problemet är löst då, och den motorn står faktiskt här. Jag zoomar in lite. Oj, där borta står en Duett också. Där står vår gamla motor som vi har kämpat med och lagt otroliga pengar med. Så det är en nybyggd motor i här. Det är inte samma maskin längre, men nu så fattas inga hästkrafter längre, kan jag ju säga. Och ja, nog om det. Ni kommer få veta. Så nu så har jag babblat färdigt. Så det vi ska göra idag är att vi ska ju bygga... Vi ska förstärka upp här fram här nu. För om ni tänker att bilen... Att man kommer och kör väldigt fort. Och man bromsar väldigt hårt, som man kan göra med de här bromsarna. Det blir en väldig påfästning bakåt så här när du bromsar. Hela bilens vikt kommer ju att trycka på. Och framvagnsbalken och hela framänden liksom vill nästan niga. Den vill nästan böja sig in så här. När man bromsar kraftigt och även svänger. Och... En original Volvo 240 är inte byggd för det. Så det vi ska göra är att vi ska bygga några stag här nu. Och bygga bort det här syndromet som kommer i dem. Och jag har varit och hämtat hemma här nu. Och vi bygger alltså allting efter vad vi har. Jag hittade en bit rör hemma. Det är ganska så grovt. Vi har lite plattjärn och en riktig gammal lyktstolpe, tror jag detta är. Jag tror det har varit en lyktstolpe en gång i tiden. Det är tjockt gott i den här. Den här ska nog få bli krängningshämmaren bak. Och så ska vi bygga en gördel här fram av det här. Och ja, jag vet, jag babblar på, men det blir, ni frågar och undrar väldigt mycket i mina klipp, och det är jag jättetacksam för, och jag försöker svara så gott jag kan. Men man missar alltid lite, och därför brukar jag babbla på lite så att ni får... Ja, så kanske ni slipper fråga. Det är bättre att ni får se det i videon. Så på Grupp A-bilarna har de satt ett stag upp här. Och så sitter staget in i... Ja, i bakre länkramsinfästningen här. Och den här infästningen i sig sitter ju bultad i chassit då. Men jag har gjort min egen touch på allting i den här bilen som är byggt. Bara för att jag vill kunna sätta min egen prägel på det. Så jag har inte kopierat någonting rakt av. Och jag gillar inte riktigt att de här förstärkningsdragen på Grupp A-bilarna bara går härifrån hit. Jag hade nog hellre satt dem här och monterat dem i chassit. Jag redan har gängat in en liten skruv här, som ni ser. Så om vi låtsas att det här trästaven är ett stag, så hade jag tänkt att satt staget här. Och sen bultat det i chassit där. Och sen ett kryss här emellan. Så ja, jag tror det kommer bli jädrigt bra faktiskt. Och så blir det min design. Så har vi inte snott någonting rakt av. Men som sagt, jag rekommenderar verkligen den här hemsidan. Och det är ju främst, jag tror det bara är 240 grejer i här. Så håller ni på med 240 och ni vill ha tips och idéer, så kika in den här. Jag tror det är flera tusen bilder på den här hemsidan. Hur det ser ut. Och hjulbredd och hjulbas och alltihopa står i här. Och jag ska försöka efterlikna en Grupp A-bil så mycket det bara går. Grupp A-bilarna på sin tid, de presterade. De körde skjortan av både BMWs och Porschar och allt vad de hette. De dominerade faktiskt på den här tiden. Och när den här bilen är helt färdig, som den kanske blir om några år, så har jag nog mig nästan en Grupp A-bil. Fast bättre kanske. Men det är ju mycket uppgraderingar kvar att göra. Men
nu när vi har kommit så här långt som vi har gjort, så kommer bilen hålla sig rullande hela tiden. Så det kommer inte bli några avancerade operationer framöver som gör att den här bilen blir ståendes. För nu är det januari, jag tror det är 13 januari. När vi har spelat in, ja, 13 januari när jag spelar in den här videon. Och snart är det barmark ute, snart öppnar banorna och man kan få komma och prova lite. Och jag bygger inte den här bilen efter något reglemente, utan det blir hemmabygge och så får man köra på track days. Så jag ser inte ut och tävlar eller någonting sånt, utan vi gör det för att det är kul och ingenting annat. Så ja, vi börjar väl att kapa lite metalldelar och försöker få ihop någonting bra utav de här grejerna vi har liggandes. Och en sak till, den här bilen i sin helhet kommer med största sannolikhet vara på Elmia även i år. Så kom och titta, kom och kläm, titta hur jag har gjort, fråga frågor och trimma din Volvo själv. Det är så jävla roligt. Ja, gott folk, jag har ju mycket verktyg, om man säger så. Jag är något otroligt bortskämd när det gäller verktyg och maskiner. Men den här jädra sågen, alltså, den är helt, helt magisk. Med handen på hjärtat. Ett tips om ni kapar mycket metall. Skaffa en sån här såg med en sån här klinga på. Det var helt sjukt. Vi ska kapa upp lite rörbitar här nu och jag har ingen ritning. Jag gör detta på fri hand och improviserar mig fram ut eftersom. Och det gör jag alltid faktiskt. Så vi ser. Jag hade lite rör hemma. Det är ganska så grovt och det är nog 3 mm tror jag. Men vi kanske kan mäta om det är någon som är nyfiken. Om jag kommer ihåg det. Så jag ser om jag har hittat min tumstock också. Och ni får ursäkta att det låter lite från det värmefläkten som står och blåser. Och jag kan få bort ljudet med en mikrofon. Men det är så jävla jobbigt att ha mikrofon när man håller på och svetsar och sågar och grejer. Den är 25 i diagonalen och sen så, nu har jag inget skjutmått, men ja, 3 mm är den. Så den är 25, så jag tänkte jag ska kapa till en liten snutt här nu som är 3 cm till att börja med. Och det finns till och med en sån här grej man kan sätta i här om man vill klämma rör. Men det är jobbigt. Så det skiter vi. Så vi ser 3 cm. Typ. Det kan inte vara så jättenoga, tänker jag. Och så ska vi ta där, vi provar. Vi testar lite. Hörselskydd och ögonskydd är ju jävligt att föredra när man sågar med den här, för det blir mycket spån och då spånarna blir rätt så vassa. Och en sån här inne i ögat, det skaver nog lite innan man har lyckats pilla den här, så det undviker jag helst. Kapar vi till 2 sådana här. Det är som att såga i trä med en metall, med en kapo i. Helt otroligt. Jag tänker att måtten jag gör, de är inte så jävla noga så länge det blir likadant på bägge sidor. Så blir det ju bra. Så någonting. Där kör vi.
Sågen var. Då har vi två sådana häringar. Sen, ja, det finns ett avsnitt när vi besöker verktygsboden för länge sedan. Och vi plockade på oss en hel del skruv ifrån deras bultbar. I den här bultbaren finns det så jädra mycket bra att ha grejer. Och så jag tog lite bra att ha grejer av varje. Och det här är ingenting jag använt, men nu kommer det till användning. Och jag hittade såna här i bultbaren. Jättetjocka brickor, ser ni? Det här är långt ifrån en standardbricka. Och de passar så jädra bra på här. Så jag tänker att... kolla! Vi svetsar på dem. Med lite noppa på varje sida. Och så utgår vi därifrån sen. Ni undrar säkert vad jag gör nu. Men det kommer ni märka. Förresten, jag ska säga en sak till när jag ändå håller på att babbla massa. Och ni som har hållit ut så här långt och lyssnat er igenom allt jävla babbel. Fan, stor cred till er. Mycket frågor alltså hela tiden. Jag tänkte jag svara på några här i videon innan vi fortsätter. Folk undrar, när kommer PV:n tillbaka? Den kommer tillbaka, tro mig. Den skulle faktiskt redan ha varit här. Men precis när vi skulle flytta ner den så drog jag till mig med världens jävla mancold. Och jag är fortfarande sjuk och jag har legat med nästan 40 i feber sedan jul. Sedan julafton kom det krypandes. Och typ den 22, 23 där så skulle jag och Johan ta hit PV:n bland annat. Men så sket det sig och nu ligger det 30 cm snö hemma. Men den kommer. Och jag vet att ni börjar tröttna på det här. Så håll ut ett eller två avsnitt till med den här jävla bilen. Så kommer det lite mer. Det kommer en ny säsong på 164. Som vi har hållit på över ett år att spela in. Till och från. Vi har inte jobbat ett år, men... Vi har jobbat en hel del med den i alla fall. Så det kommer en ny säsong med 164. PV:n kommer tillbaka och en bil till. Och det är inte duetten som står här. Det är en äkta EPA. Och det är inte den andra duetten jag sett, utan den har min dotter varit och köpt. Vill ni se en liten renovering eller en fortsatt renovering på det här avstannade renoveringsprojektet vi köpte. Ni har ju fått se en liten glimt av den bara. Så lämna gärna en kommentar. Så vi filmar det med. Ja, nu. Jag kom bara på att jag behövde babbla lite. För jag vet att ni bara tröttna på den här jävla bilen. Och det har jag gjort med, kan jag säga. Så det ska bli kul att göra något annat lite nu. Så kan man ställa den åt sidan. Så. Och så. Så det får bli en liten noppa så länge, för jag kanske ändrar min design eftersom. Och då är det dumt att helsvetsa allting i första skedet. Då har vi en. Så ska vi ha en till. Så vi kommer behöva fyra sådana här totalt. Eller sammanlagt. Sen. Och hålla på och greja med sådana här grejer. Tillverka grejer själv. Kapa, svetsa, svarva. Det är det bästa jag vet nästan. Det är så jävla kul. Thank you.
och svalna lite. Ja, då tänker jag att vi tar den här kompisen vi byggde. Och så en M10. Och så skruvar vi fast den här. Det är ju en sak jag inte riktigt gillar med de här stagarna, och det är ju att det påverkar markfrigången rätt så mycket. Så jag hade egentligen velat satt stagen här. Så byggt om här lite och svetsat. För då blir markfrigången lite bättre. Men nu har jag ju varit här och lackat och blästrat och sånt. Så då får vi leva med det här. Då funkar det på grupp A, så funkar det ju på min med. Men jag tror min är lite lägre än vad en grupp A var. Huvudsaken är att vi får upp den på kärran i alla fall. Så någonting. Kolla. Och sen så har vi ju det här kvastskaftet som är nästa stav då, som vi ska sätta bakåt. Så ena hylsan skruvade jag i framaxbalken här. Och den andra hylsan i chassit här bak. På grupp av bilarna så satt den ju inte i chassit alls. Men jag vill ha det så i alla fall på min bil. Och den här är inte svetsad. Jag har bara lagt upp den här emellan för att se om det passar. Och det gör det ju. Så här kommer vi nog åka. Så jag ska få upp den så mycket. Jag vill ha det så låg som möjligt här fram. Så vi får så mycket markfrigång som möjligt. Så jag kan kapa av en bit på den första hylsan. Det behöver inte vara så. Så lång. Så någonting. Då rullar vi fram svetsen och så noppar vi ihop detta. Nu har min kamera för det har kommit också. Så blir det lite bättre och lättare att filma. Så, då har vi en av två, inte klara, men på plats. Så nu gör jag precis en likadan som jag gjort här, och så, som jag sätter här. Så kan vi nästan hoppa in när jag har gjort färdigt den. Så, nu har vi den andra delen på plats här. Och på grupp A-bilarna hade de inte gjort mer än så här. Och dessutom satt de i här bara. Som jag sa tidigare. Men då har jag satt i chassit för jag tror fan det blir bättre. Så här räcker nog faktiskt gott. Men ser det coolt ut? Ja, ganska. Det är viktigt för mig att det ser fränt ut, sa ni. Så jag tänkte att vi gör ett kryss här emellan också. Så kommer det se ännu ballare ut. Så jag var borta hos våran smed, som vi kallar i Åbo, och hämtade en bit fyrkantsprofil. Den är 20x50 och den är inte så himla tjock, så den väger inte så himla mycket. För vi vill samtidigt försöka hålla ner i vikten någorlunda på den här. Så jag ska ställa mig och försöka kapa till en bit som passar på diagonalen här emellan. Och så gör vi ett coolt kryss och så lackar vi det här vitt sen. Så blir det för jävla coolt. Kanske lite svårt för er att se här nu, för nu försvann kamerafrön. Den här emellan så. Ja, såg att det så. Passar perfekt där ju.
också ser det coolt ut. Så får det bli, och sen så gör vi likadant, ett kryss bara, så är vi nästan hemma. Så den här punktar jag dit nu. Så blir ju helt fantastiskt. Så. Och där ska vi svetsa ordentligt sen. Ja, det blir coolt. Nu är väl prototypen klar i alla fall. Det blev ju ett stag så här. Och så det andra fick jag dra lite annorlunda. Men funktionen blir nog densamma, och det är för att jag vill gärna kunna tömma oljan. Och så vill jag inte att det ska ta emot webbanklämman här till avgassystemet. Så nu går alltihopa fritt här, så det är väl egentligen bara att skruva ner det här och helsvetsa det. Och skruva tillbaka och se så att det fortfarande passar. Så där, då var nästan ena sidan färdigsvetsad. Får ju lite till att svetsa på sina ställen såklart, men det här blir jättebra. Ser faktiskt ganska seriöst ut. Så jag ska bränna ihop det här nu, gott folk, så hoppar vi in igen sen. Nu är min gördel, eller vad ska vi kalla det? Min förstärkning är färdigsvetsad, och jag har stått och putsat av den med typ ett 180-papper. Och försöker få bort de värsta av de här nopprarna som har bränt fast. Så, och nu ska jag hänga upp denna på en lämplig plats här vid, och så ska vi spruta på lite färg. Jag har hängt upp min stag här i avgassystemet på bilen. Jag ska spruta på lite Volvo 189 vit. Tvåkomponentsfärg ifrån bilfärg. Jag har en rabattkod på dessa som är Mackan25. Som ger 25% rabatt på allting på bilfärg.se. Det är riktigt nice faktiskt, och det är bra grejer. Ja, jag har sprutat av den här med lite brake clean och papper bara. Det behöver göra mer krånglat helt mer än vad som behövs.
så att jag får kameran först där. Så kör lite ett torrt lager här först, så får det torka till så rinner det inte lika lätt när vi lägger på det tjocka lagret färg sen. Då har vi fått på lite färg på den här rackan och det ska få torka här en liten stund nu. Nu i efterhand så ångrar man ju nästan att man inte slipade T-svetsarna lite bättre. Men det duger till svinet som ska ha det, som Dan brukar säga. Hej bebis! Har vi en fin besök här med. Hej Bamse! Nu har jag äntligen fått dit min gördel. Ja, gördel får den heta helt enkelt. Och den är fortfarande klabbig. Den har inte torkat riktigt än, men jag lyckades få dit den hyfsat bra nu utan att skava bort för mycket färg på den. Och ja, den får ju tala för sig själv. Jag är jättenöjd i alla fall. Och när jag gick här på greja så kom jag nog på varför de har satt staget härifrån hit bara på grupp A-bilarna, och det är givetvis för att spara så mycket vikt som möjligt måste det ju vara, och de är nog dessutom i aluminium, för bästa sättet att trimma en bil, det är ju göra den lättare. Det är nog det som ger mest bang for the buck. Eller så att säga, men vi får ju vikt på rätt ställe här nu i alla fall. Plus att det ser coolt ut. Det är ju jävligt viktigt. Och nu ska jag börja på krängningshämmaren bak. Och jag ska visa er en bild här på gruppa.se hur jag hade tänkt att göra. Här har vi ju en modell av krängningshämmarna. Och som ni ser så är det ju bara en stolpe och två och ett fäste på varje sida. Så jag hade tänkt att köra på en sån här modell bara för att det blir helt enkelt enklast för mig. Och sen så får vi ju utvärdera om vi vill ha den kvar eller inte. Men ja, det är ju en galvad järnstolpe, eller det kanske är aluminium till och med. Jag har ingen aning. Och med det sagt så tackar jag för mig, och så har vi nog gjort den bästa chassiuppgraderingen hittills i alla fall. Det är nog den som man märker av allra mest. Och ja, det var ju billigt att göra den med. Det var ju bara lite järnbitar liksom och lite svett, så har vi klämt dit den. Så ja, jag tackar för mig, så får vi synas i nästa avsnitt igen. Tack så mycket för att ni har kollat. Hej då!